Överallt och sover på golvet och så. Så att det ser lite ut som en soptipp här just nu. Det är 24 timmar har vi äntligen lyckats ta oss fram till den vietnamesiska gränsen. Så nu ska vi bara gå igenom gränskontrollen och gå in i Vietnam då. Vi skulle ju vara framme vid nu, men det är vi inte. Nu lämnar vi Laos för denna gången. Är vi ingenmansland mellan Laos och Vietnam? Ja. Så vi är ingenstans, bokstavligt. What? Nu har det gått exakt 24 timmar sedan vi satt oss på bussen. Här bak i Johannes. Och det kommer ta 9 timmar till Hanoi härifrån gränsen. Så bussen är jävligt sen och vi kommer förmodligen bara sova. Och vi sitter och skriker på varandra. Vi är så sena så nu sitter alla och skriker på varandra. Vi kommer förmodligen sova ungefär en halv natt till på den här bussen. Vad roligt, men vi är i alla fall i Vietnam nu. Hur menar vi lite om greve? Det här är då vad som erbjuds till middag. Smaka gröt. Alltså det är typ det vidrigaste jag sett i mitt liv. Fan att vi inte tar gröt. Vi ser för gröten tog liksom lite mango. Mango. Hela 10 000 dong. Kostar 4 kronor. God morgon igen. En liten uppdatering. Jag och Lexi kom från bussen nu klockan 5, så vi var ju 10 timmar senare. Och så åkte vi till ett hostel, flaggade mot soffa där och sedan så bokade vi ett boende, typ en lägenhet. Nu är det några dagar som vi ser en app och då checkar in på. Och nu är vi redo, så nu är klockan 11. Nu ska jag gå och käka lite, Lexi ville sova, hon sov ingenting natt säger. Jag köpte en tekaffe, jag vet inte vad den, men jag vill se. Äntligen framme och vakna i Hanoi. Det tog bara 35 timmar med buss och sen en övernattning på en hostelbänk i ungefär 7 timmar till våra hotellincheckning. Så här är vi 42 timmar senare, en aning traumatiserade. Ska kompenseras med glass. Depression. Very nice.
Nu ska vi ta metron in till stan. Det är lite utanför stan, men vi ska bara åka typ 2 stationer. Så hamnade vi på ett vietnamesiskt ölställe som säljde mat. Det var inte mycket. En sallad, gurka och tomat. 80% vatten. Resten är gurka och tomat. Och nudlarna. Ja. Det finns inte ens sallad i min sallad. Det är bara gurka och tomat och vatten. Jag dricker bara öl allting. Right, nu är vi på väg mot Note Coffee Shop. Och idag blir det bussen istället för metron. 3000, de billigare. Väldigt, väldigt billigt faktiskt. Så efter den bussresan stämmer vi. Vi är i Hanoi Old Quarters nu. Så nu är man i den gamla stadsdelen. Och så ska vi till ett café då. Som heter Notebook Café. I och med att det var lite dåligt väder så köpte vi 2 regnkor. Vad fina vi blir. Det som man märker också här direkt när man kommer till gamla Hanoi, eller gamla, alltså, de gamla kvarteren så att säga, är att allting blev väldigt, väldigt mycket mer turistiskt. Mycket mer turister, mycket mer människor, mycket mer butiker, mycket mer restauranger, mycket mer av allt. Helt mot där vi bor. Det är 20 minuter med buss till vårt boende. Så, ja. Då är vi egentligen här. Så här det ser ut. The Note Coffee. Och så är det en massa post-it-lappar där. Så här det ser ut. Nu är vi här. Det blir en liten kaffe. Iskaffe. Jag vill ha en läxa som skriver till mig. Nu har vi varit på café och vi pratar med en jättegullig kille som heter Du. Man ska i alla fall uttala det väldigt Du. Hårt och mörkt. Du. Men han var trevlig, vi ska skriva en bra review. Och nu ska vi till rälsen och kolla på tåget som åker där på Train Street. Vi ska också möta upp vår kompis Alicia från bussen. Och så ska vi kolla på när tåget åker tillsammans då på gatan helt enkelt. Och dricka öl. Vilken fin outfit älskling. Tack. Den är lila. Wow. Kommer det lite fint. Väldigt många bra bilder. Ja, väldigt trevligt på den där tåg Eskiborg. Du letar efter en fin restaurang och käka på. Nu är vi i taxin på väg tillbaka till vår lilla lägenhet. Jag tänkte göra en liten update att det var en väldigt trevlig dag och första dag i Hanoi. Det är jättehändelserik dag kanske, men jag var lite lugnt och såg ändå saker och pratade med en kompis. Så. Men ungefär här tar ju vår dag slut i alla fall. Mm. Så vi ses imorgon. God morgon. Hur har vädret ändrat lite i Hanoi? Det är kallt under natten. Rätt kallt och det regnar som fan. Så. Förmodligen gå på museum, för vi hade ändå tänkt se typ fängelsemuseet och då är det ju en perfekt dag att göra det då när det regnar. Precis, så
Det är tanken just nu. Men först ska vi gå och käka frukost. Hallå. Nu är vi vid fängelsemuseet. Vad är fängelset då? Och ingången är längre fram. Johannes är väldigt taggad. Mm, det var kul. Det var ett litet fängelse. En guillotine. Så här låg man då fängslad, som jag har just nu. En stenbänk. Och sen var man fastspänd där då med fötterna. Så får man bajsa och kissa på sig själv då, eller på golvet. Mm. Inte utav så större skillnad mellan det här och våra hostels i Indien. Nej. Hjälp mig. Right, då har vi varit på Prison Museum. Mycket lärorikt, mycket intressant. Och nu ska vi till den Sankt Josefs katedral. Som ligger lite mitt upp här. Som är katedralen som ligger i Hanoi. Jag hatar regnet. Då är vi vid Sankt Josefs katedral i Hanoi. Den har ju vissa likheter som den i Paris, kan man ju tycka. Men inte riktigt lika stor. Och inte lika fin. Nu är vi här. Då har vi sett den med. Nu har vi varit och käkat McDonald's. Och nu väntar vi på bussen till kattcaféet. Ja, klappa lite katter. Nu är vi kattcaféet. Och vi ska klappa katten. Kolla vad söta. En kissmissa. Det här är Alexis absolut favoritcafé i hela världen. Den här lillen tycker om Johannes. Vi har en connection. Det är för att ni båda nästan är ginger. Nej. Nu är vi typ hemma efter att ha klappat på katterna.